Hej! Den här filmen handlar om vilken utrustning du behöver om du till exempel ska köra din första tävling i öppet vattensimning. Först och främst så behöver du en våtdräkt. En våtdräkt är ett jättebra hjälpmedel för att få lite bättre värme och för att få ett bättre vattenläge i vattnet. En sak som är viktigt när man väljer våtdräkt, se till att välja en våtdräkt som är anpassad för just simning. Det finns flera olika ändamål för just våtdräkter, till exempel dykning, det finns vågsurfning och sådär. Men välj en som är anpassad för simning helt enkelt. Under våtdräkten så har man gärna badkläder, kan man ha bikini om man är tjej, eller ett par triathlon shorts. På huvudet så har man då simglasögon. Finns lite olika typer av modeller. Några är större, några är mindre. Ett bra sätt att testa simglasögon är att man trycker fast dem runt ögonen utan att använda det här bandet. Sitter de bra då vet man att själva glasögonen passar dig perfekt. Skulle det vara så att det är soligare på tävlingsdagen än vanligt, att du eventuellt har solen rakt i ögonen, då skulle jag rekommendera ett par mörkare glasögon eller att man har ett spegelglas på glasögonen där. Vidare på huvudet så har man oftast en badmössa från tävlingsledningen där startnummer står tryckt. Skulle det vara kallt i vattnet och man är lite känslig för kyla, då rekommenderar jag att man har en extra badmössa till hand som man kan ta på sig i så fall. Skulle det vara riktigt kallt i vattnet, då kan man välja att ta en neoprenluva. Det finns även andra hjälpmedel om det nu är riktigt kallt i vattnet. Det finns neoprenvantar och det finns neoprenstrumpor. Men kolla med tävlingsarrangören om det är tillåtet att använda sådana hjälpmedel. Vissa arrangörer säger att man får inte ha neoprenhandskar som har simhud mellan fingrarna eller mellan tårna då. Ett avslutande tips, det är ha med en burk vaselin när ni ska på sådana tävlingar. Det blir lätt skav i nacken på grund av kardborrebandet. Så smörj in nacken noga ordentligt innan tävlingsstart. Nu har ni fått lite tips om vad ni ska tänka på inför en tävling i öppet vatten till exempel. Så stort lycka till!